I was wondering if I saw this title right. China's most hated sweetie. Guys, let's see what this is about. Jag har gjort jättemånga kineser ledsna. Det är så att kinesiska ambassaden kritiserar SVT:s satirprogram Svenska Nyheter för att vara rasistiskt och hetsande mot kineser. Och det som är anmärkningsvärt är ju att de verkar inte uppåt på kommunistpartiet utan på vanliga hyggliga kineser som framställs som någon form av primitiva människor med risattas. Ja, efter förra veckans program så är jag nu den mest avskydde svensken i Kina. Kanske har jag till och med gått om Jo Waldner som Kinas mest kände svensk. Han kallas ju för det evigt gröna trädet. Jag kallas den evigt rasistiska grisen. Vi har fått tiotusentals reaktioner. Och med reaktioner menar jag bilder på mig där jag äter bajs. Det är jag med 1000 bajskorvar. Vi la upp lite för det själva förra veckan. Men vi har också fått saker som you are a gay. Eller du är en oförskämd spermadonator. Här är en där jag äter bajs igen, fast som bebis. Och min favorit, att någon helt okommenterat har mejlat en bild av skådelsen Tom Hiddleston på kinesiska muren. Så någon typ av förlämpning som jag inte förstår där. Men det värsta jag blivit utsatt för är att hela veckan så har jag haft den här låten på huvudet. Now Ron Dow, humiliating China. Fuck you up, but you were just like virus. Trying to provoke, but we are now pissed off. Hey Sweden, hey Sweden. With the fuck is your civilization? Hey Sweden, hey Sweden. Det är alltså den kinesiske rapparen Pissy. Och det är inget kissskämt, utan han heter det. Det är inget konstigt. Och det är alltså jag som kallas för Ron Dahl, vilket är ett coolt namn. Han är ju duktig på coola namn, Pissy. Så förra veckan gick jag tydligen för långt. Och den här veckan ska jag gå ännu längre. Nej, nej, det är inte så. Det är inte så. Jag ska faktiskt bryta mot satirens grundlag. Jag ska be om ursäkt för ett skämt. För det här skämtet. För, jag tänkte så här, om det gör mer än 1 miljard människor ledsna, då var det kanske inte ett så jättebra skämt. Så, till alla i Kina och här i Sverige, människor, alltså inte regeringar, jag återkommer till er, som blev sårade av filmen i slutet på min Kina-monolog. Det var inte vår avsikt, men den upplevdes rasistisk, vilket vi borde ha förstått. Den var oansvarig och kulturellt okänslig. Förlåt. Men det här är inte ett förlåt till den kinesiska regimen som inte värdesätter konceptet yttrandefrihet. Men som ni säkert förstår så är det ju inte vi på Svenska Nyheter som har orsakat anspänningen med Kina från början. De är såklart inte arga för ett skämt. Alltså, Kina har under ett bra tag trappat upp sin retorik mot Sverige. Och enligt Svenska Totalförsvarets forskningsinstitut så är Sverige utsatt för ett test för att se hur svenska myndigheter reagerar. Det är ganska tacksamt att göra det mot ett litet land. Slutcitat. Anspänningen med Kina från början. De är såklart inte arga för ett skämt. Alltså, Kina har under ett bra tag trappat upp sin retorik mot Sverige. Och enligt Svenska Totalförsvarets forskningsinstitut så är Sverige utsatt för ett test för att se hur svenska myndigheter reagerar. Det är ganska tacksamt att göra det mot ett litet land. Slutcitat. Sverige är alltså i ekonomisk beroendeställning gentemot Kina och är en lämplig testplats för hur mycket Kina kan påverka ett annat land. De kombinerar aggressiv diplomati, påtryckningar mot journalister här och i Kina. Det är botta på sociala medier och nättrollarméer. Och det vi på Svenska Nyheter gjorde var egentligen bara att ta det här testet och skynda på det lite, kan man säga. Vrida upp plattan till sexan. Hur blir det nu då? Okej, det blir så här. Och Kinas ambassad irriterades såklart också av att vi tog upp Gui Minhai, den svensk-kinesiske förläggaren och författaren som kidnappades i Thailand och nu sitter fängslad i Kina av egen fri vilja, enligt kinesiska staten. Vi ska titta på hans erkännande som spelades in av kinesiska myndigheter inuti ett kinesiskt fängelse. Hui guo zi shou shi wo ge ren zi yuan de yi zhong xuan ze. 和任何人没有关系，我也不希望。
任何个人和机构，包括瑞典方面，介入或者干涉我回国的事情。 Det är faktiskt hemskt på riktigt att Kina fängslar människor för deras åsikter. Och kinesiska staten har faktiskt uttryckligen varnat Sverige för att det kommer att få konsekvenser om Sverige fortsätter ta upp fallet om den svenska medborgaren Gui Minhai. Ambassaden kräver också en ursäkt för att vi på Svenska Nyheter på vår karta över Kina inte inkluderade alla områden som Kina gör anspråk på. Så för säkerhets skull så kommer vi den här veckan visa den här kartan. Och visst, vi fattar att de blir sura över att vi inte hade med Taiwan. Men då vill vi samtidigt ta upp att den här bilden som jag fick där Sverige är en bajskorv. Där är inte Öland och Gotland med. Så är det här som en protest. Kanske inte en formell diplomatisk protest. Men ändå. Och det var ju som sagt inte bara kinesiska staten som blev arga på oss för det här med kartan. Det blev även pissy. The map of China in television show is just really? Tibet and Taiwan. Really? Belong to China, bitch. Onödigt. Onödigt med det sista året där. Men då börjar man undra, varför låter Pissy som att han rappar kinesiska statens pressmeddelanden? Jo, då visar det sig att han är på riktigt anställd av kinesiska staten. Hans crew, CD Rev eller Chengdu Revolution, är på riktigt ett statsfinansierat rap boyband som gör kommunistnationalistisk hiphop. This is China, we're the young force of People's Republic. Revolution, baby! Go announcing South China Sea, white China in the middle. Cause we on it, front of every moment they were crawling. It's our time, so let my great China shine. Det här är alltså en vapenviftande propagandamaskin från högsta kommunistiska ort. Kinesiska statens högt ärade hovrappare. Och nu kanske du tänker, men vadå, du är också en statsfinansierad pajas. Ja, men jag gör inte som de säger. För tro mig, hela UD skulle vilja skrika så här, kan du sluta prata om Kina nu? Men det gör de inte, UD, det ska de hedras för. Alltså istället så säger de så här, nej, vi har yttrandefrihet i Sverige. Okej, jag ska sluta prata om Kina nu. Jag ska sluta prata om Kina nu. Men det här med ryssar, va? Vad är grejen med det? This is really sensitive. I mean, it seemed like something that had been happening and I really don't have a full grip of everything that has been happening because it's like, it's in a context. It's a joke I get, but it's springing out from previous occurrences that I really don't have a clue about. But this is rather funny, guys. What do you think? Please clear the air. I want to know what's really going on. Someone should explain to me what's really going on because I'm kind of lost in the middle of some of the, you know, jokes. And thank you for sitting up to this time and until next time. Bye-bye.